Programmet presenteras av Folkspel. Tillsammans gör vi Sverige bättre. Jag skadade mig i en trafikolycka för 40 år sedan nästan. Jag bröt nacken. Ja, men känner du lite i form av ett utanförskap? Du kan ju aldrig se folk i ögonen riktigt, så man inte kan vara i samma nivå. Man saknar ju mycket det här avslappningen och kunna gå planera som andra. Och... så det saknar jag. Skillnaden är ju i våran kör. Där är ju att man inte är den udda fågel, utan alla är på samma nivå och helt plötsligt passar man bara in. Är det någon som behöver ett papper? Alla får ju vara med, gående som stående som springande. Men kören heter Vassegåsigt. Så man kan säga att det är kören där ingen är högre än den andra egentligen. Och så förra året så fick jag tag i Simon. Fortsätt. Alltså, han har ju ett sätt att entusiasmera så man bara sugs med. På ett skönt sätt. Alla vågar sjunga och ingen känner sig dum. Jag har spelat i På spårets orkester, Augustifamiljen, men också som gitarristen till Håkan Hellström. Om det är så i 70 000 eller 17 personer i ett rum, det spelar ingen roll, utan man kan liksom bli berörd av en samling människor som sjunger någonting tillsammans. Låt mig få komma nära. Kör som musikrörelse är det starkaste man kan göra. Och man blottar också sig själv så mycket när man sjunger. Om du dessutom har ett så kallat handikapp i andras ögon, då är det två saker som du blottar i samma stund som du säger okej, jag sjunger då. Så skimrande var aldrig havet. Det var mycket musik och sång innan jag drabbades av min olycka då. Ängarna och träden. Jag tappade allting direkt efter skadan. Jag hade gett upp. Jag kände att det var liksom ingen idé att ens försöka. Jag skulle bara bli besviken och bitter, tänkte jag. Men 2017 då, så tänkte jag att jag gör ett försök. Första att kunna få uttrycka en känsla igen. Det är enormt häftigt. Jag kan knappt förstå att jag stod ut utan det i så många år. Det är ganska vanligt att jag får be om ursäkt efteråt och säga att det drog ut. För att jag får feeling och så tappar jag det där med tid och rum. Alltså det är ju kul, man är väldigt glad när man går hem. Programmet presenterades av Folkspel. Tillsammans gör vi Sverige bättre.